Ja, jag säger hej och välkommen. Här sitter vi med Christian Andersson ifrån dansbandsfirandet.com. Tack för den presentationen, Niklas. Då slapp jag göra den. Dansbandet bredvid mig heter Mats Blad, så de har haft en fantastisk kväll här igår ombord på Dansbandsvecka på Cinderella, som dessutom firar 10-årsjubileum i år. Först och främst, killar, kul att se er. Detsamma. Ni ser fräscha och pigga ut. Du är snäll, du. Så är det. Ja. Och det var fantastiskt igår. Det var jättekul kväll, alltså. Otrolig stämning och bra med folk och dansanta människor. Jag frågade Micke Ahlgren så här: vad är det för skillnad att spela ombord på ett fartyg jämfört med att spela i land? Alltså, det gungar inte på land. För och nackdelar. Jag kan ju tycka att en fördel är att folk är inte här enbart för att dansa, utan det är lite fest och party och man käkar lite gott och man är borta en weekend. Det är inte så himla noga om det inte är perfekt glid på dansgolvet eller om någon kanske inte är så jättebra på att dansa, utan man har roligt och man skrattar och trivs. Mm. Eller vem som ska bjuda upp. Ja, det är inte herrarna och damerna, så blir ett våldsamt liv om det är, man glömmer skylten. Nej, precis. Niklas, ni släppte nyligen en fräsch och ny låt som Tom sjunger. Ja. Berätta lite om den. Ja, det är en låt som vi fick faktiskt i höstas när Mats och jag var på semester. Kom den på mejlen och vi körde upp den i vår anläggning där vi var på semestern, och våra respektive började nynna den här låten och så. Den måste ni spela in. Sen följde den lite glömska. Ja. Tills Tom då en dag som också har fått den, så att vore inte det här något? Och, ja, sen får du berätta. Sen så bestämde jag att den här är jättebra. Så sa jag, nu beställer vi och nu spelar vi in denna och så. Ja. Så tyckte vi nog ganska lika allihopa sen att det blev en riktigt bra Mats Blads dänga. Det är din andra låt som du sjunger. Mm, stämmer bra. Som ni har släppt. Mm. Men ni brukar ju, eller Mats Blads har ju, ni sjunger ju allihopa. Så ni, nästa gång kanske det är Lullo, nästa gång är det du och nästa gång kanske... Ja, jag tänker ta resten av låtarna. mest för att... Jag kan. Sa man lite ödmjukt. En liten rolig grej, Niklas. Du sjunger ju inte många låtar i Mats Blads, men jag sjöng en av de låtarna som du brukar sjunga i bandet. Jaha. Nu, bara för det kommer jag inte på vad den heter nu, men du sjunger antingen i början om en man eller kvinna. Och vilka låt kan det vara? Den stora dagen. Nej, men den är lite fartfylld. En liten fartfylld låt. Rätt mycket text. Ja, vad kan det vara? Den stora damen. Ja, men jag tänkte så här att man nämner ordet man. Man. Och du och jag sjunger ju den. Det borde egentligen vara en kvinna som sjunger den då, om man nämner ordet man. För att det blir lite fel, kan jag då tycka. Därför vill jag ställa frågan till dig. Ja, jag vet inte vilken låt du menar, men jag kan ju känna att jag har ganska mycket kvinna i mig. Ja, säg inte det till han, då kastar han handväskan i huvudet på dig. Det hade varit så kul att få reda på vilken låt det var, men det får vi återkomma till. Är det redan någon från Mexiko? Nej, men det är ju en 3-4 du kör, så det kan inte vara så svårt om vi tänker till en minut till. Nej, men jag kan inga texter mer än när vi spelar. Kan du ha en bra? Ja, då ja. Nej, det var en klurig fråga. Kanske någon av tittarna som vet vilken låt det är. Med dagens fråga. Vilken låt är det? Ja, så kan vi också ställa frågan. Har ni några favoritlåtar som ni tycker att den skulle passa Mats Blads? Så hör av er. Och framförallt då om det är någon låt som skulle kunna passa mig. Alla passar dig, Niklas. Mats, kärled. Ja. Lite... Som man ska här framöver. Ni går ju av båten idag. Japp. Tisdag. Lite lediga idag. Idag är vi ju lediga. Vi är bjudna av vår gode vän Torbjörn. Han sitter här backstage. Han har bjudit oss på en lite finare krog ikväll i Stockholm. Sen imorgon åker vi till Finland. Ska spela där i helgen. På Väskia, ja. Det är två kvällar då. Två kvällar, ja. Sen där känner ju Tom sig hemma. Ja, vi har hans... ju varit där allihopa innan, även ni. Sen efter det åker vi hem. Är vi hemma några dagar, sen är det en ny turné.
Tror du vi börjar i Bronsparken va? Ja, en lördag. Ja, börjar vi nästa lördag. Men det är fullt på spelschemat. Ja. Det är hektiskt och det är kul. Ja, det är jättebra. Det är så vi vill ha det. Lullo, jag vill prata med dig med. Ja, har du då? Har inte det. Vad vill du, Christian? Jag har varit med i många, många år när man spelar. Ja, jag har inte bättre vitt. Jag har inte bättre vitt, förstår du. Det är ja. Karlsson. Lika ung och fräsch ut. Ja, tack så mycket. Ja, det var så. Jag börjar lyssna på när man spelar. Kul att höra. Ja. Jag har kostat mycket pengar också. Det är väl du tillsammans med Niklas som driver bandet? Ja, det är vi som äger bandet. Vi äger ungefär 50% var. Hur tänker man på varumärket Mats Blad som 10 år? Fortfarande de ledorden vi har. Stil och profil, ordning och reda. Inget krångel. Och ett jävla... Snygga killar. Ja, det sa jag inte. Men vad ska man säga? Ordning och reda. Helt enkelt. Och ett gött kompisgäng. Det är det handlar om när vi är ute och spelar. Att vi är fyra kompisar som... Nu ska du inte skratta här, utan nu är det riktigt. Fyra kompisar som har roligt och njuter av livet. Och sen vem som äger, det spelar ingen roll. Utan det, här ute så är vi alla likadana. Ni ska även till dansbandsveckan på Flögle. Ja, det ska bli roligt. Och då får vi förmodligen träffa dig också, Christian. Det ska bli trevligt. Mm. Ja. Hoppas att jag är kvar då. Det tror jag säkert. Måndag, tisdag, onsdag är när ni spelar torsdag. Ja, men du... Vi får nog ordna detta, ser du. Ska prata med Conny. Ja. Nej, som sagt, killarna är Mats Blad som har fullt upp. Ni lyssnar på deras nya musik på Spotify. Ni följer dem på Facebook, Instagram också, faktiskt. Ja, faktiskt. Och så lyssnar ni på dem även på YouTube. Och har ni några frågor och funderingar så kan ni gå in på deras hemsida. Det finns säkert kontakter. Ja, så jag har en liten tanke. Jag såg ett jättekul klipp på några sociala medier där våra härliga kompisar i Fernandos gjorde en liten filmsnutt där det var Fernandos testar. Yeah. Ja. Mm. Jag tänkte att vi skulle ha en liknande grej framöver fast den skulle heta Mats Blads festar. Ja. Vad tror du om det? Men då har jag en god idé, för att det finns något som heter After Dark. Denna skulle då heta Before Light. Eller hur? Klockrent. Det hade varit något. Ja, och ett av kriterierna då är att vi måste vara iklädda kläder. Och helst då damkläder. Det ska bli en sån dragshow. Då tänker jag så här. Är det någonting vi kan lova till dansbandsidans publik? Nej, vi får se. Det kan komma grejer. Men kanske inte just en dragshow. Jag trodde det skulle komma att jag där. Men som sagt, Mats Blad har det trevligt tillsammans med mig och alla andra. Tack så mycket, killar. Tack själv. Och kör hårt nu. Det ska vi göra. Hej på er. Hej.